Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro. Ulf, efter en lång process är vi i mål och vår nya VD är presenterad. Varför föll valet på Andreas? Ja men efter en noggrann process som vi haft nu då här, vi hade över 60 sökande på den här tjänsten då, så har vi, vårt val blivit Andreas för det här. För vi tycker han har en gedigen bakgrund. Vi har inte fokuserat på hans, ska vi säga, fantastiska bakgrund in, inom hockeyn, för det har han ju också, utan det är egentligen hans ledarskapsprofil, hur han beskriver sig själv, vad han har jobbat med innan. Han har ju haft ledande roller inom, inom storkoncern så att det är mycket det vi fokuserar på. Och sen Andreas som person som vi tror, och är gans, eller ganska, inte bara ganska utan övertygad om kommer att passa bra in i Örebro Hockeys gäng. Andreas i sin roll som, som, som ledare då, hur skulle du beskriva honom där? Jag säger den, vi, vi har ju någonting att vi vill vara ödmjuka också. Vi tycker Andreas är en, en ödmjuk person men vi vill visa på handlingskraft. Vi har också fått en bra bild eh, jag säga, hur Andreas vill försöka tillsammans med oss alla andra utvecklare Örebro Hockey. Att jag tror att, att Andreas ledarskapsprofil, lagom tuffhet, lagom ödmjukhet och så vidare kommer att, att leda oss till nästa steg. Du var inne på det här tidigare, stort intresse när vi, när vi la ut tjänsten. Hur har rekryteringsprocessen varit för er i styrelsen? Nej, men den är bra. Vi har, varit, vi har haft en mindre rekryteringsgrupp då, som, som jag har deltagit i och, och vi har varit tre stycken egentligen i den. Då, där vi har fått bra beskrivning av vår rekryteringskonsult på de profiler som de har valt ut då, kring, kring de ansökningar. Eh, vi har haft en process med intervjuer, vi har, haft, vi har haft tester, vi har haft referenser och så vidare. Så att eh, på den vägen är det en, en bra, vanlig, normal VD-intervju som jag tycker vår konsult har gjort jättebra. När förväntas Andreas dra igång sin, sin tjänst här på Örebro Hockey? Om jag fick förvänta mig, då är imorgon då. Men, men det tror jag inte kommer att funka. Utan han har ju en längre uppsägningstid. Men under november tror jag vi kan säga kommer han kunna komma igång. I kväll är det äntligen dags för, för SHL-premiär också. Hur mycket kittlar ni inför kvällens match mot Modo? Massor, ska jag säga. Det är, det är, liksom man har ju gott, jag har ju varit på kontoret nu i veckan rätt mycket då och det är liksom, jag känner ju den spänning ni har. Jag känner den spänning som man bygger upp själv också. Då, så att den kvällens match ser jag verkligen fram emot.